Tjena Rickard! Tack för beställningen. Två styck americana önskar han. Då ska väl han få det. Tycker jag allt. Den här var roliga sist, minns jag. Americana. Tar väl ännu i en åt gången, tycker jag väl att vi kör. Rev Run, rapper. Screen Legends på Betty Davis. Betty Davis. Brooke Hogan, entertainer. Blå rackare. Två base. Double bass. Liam Michelle. Här är någon. Kelly Rowland. Certified Silver Albums. Och hon känner man ju igen. Skådespelerska Audrina Paytridge. Är det från någon komedier eller? Nej, OC. Såklart. Det där är någonting som kvinna min har kollat på. Manganiello. Screen Legends, en dubblett, eller en dubbel. Robert Mitchum och Jane Russell. Hästar. Mike Smith, Todd Pletcher. Winners Circle Combos. Bismarcky. Oj, 49-exare. Alexis Knapp. 49-exare auto. Stacy Barnbells. Pitch Perfect. Jag vet inte om det är en film eller någon serie. Pitch Perfect var med. Bland annat antar jag. Dorothy Lamour och Jimmy Stewart. Screen Legend. Winner Circle Die Cut Craig Dulles. Onumrerad. Craig Dulles. Oj, här är en grön 25-exare. Steven Bauer. 25. Coolio. Gangsters Paradise. Och on the tube, Jimmy Stewart. On the tube, come on. Come on. Gretchen Razi. Blå parallell. Oj, vad är det här för coolt? Oh, den här kanske vi hade förra gången. Bella Lugosi. Dracula. Silver Screen Jumbo Materials. Paula Abdul, Certified Singles. On the tube, Robert Mitchum. Oj, kolla namnet på den här.
Sylvester Stallone, Authentic Materials. Vad är det för klädesplagg han har haft på sig dock? Kanske en skjorta. Nice, Sylvester Stallone är inte fy skam. On the tube, Laura Prepon. Freeze frame, Ian Searing. Och sista i box 1, Ginger Rogers. En blå, Josie Davis. Väldigt osäker på autografen om de är något att ha. Men Sylvester Stallone är ju rätt coolt. Måste jag ändå få säga. Då tar vi number two. Number two, Americana. Hoppas på lite roligare autograf här kanske. Pablo, han drog vi nog innan redan. Förra har för mig. Katrina Bowden. Actor. Lena Turner och Mickey Rooney. Screen Legends. Här har vi, okej, det är ju samma auto, men det är ändå en 49-exare. Adriana Patridge. Den är ju bättre än tidigare. Numrerad och fin. Han är rolig. Bismarck igen. Mike Smith, Todd Pletcher, Winner's Circle. Brooke Hogan on the tube. Och en on the tube. Okej, en lite äldre variant. Lena Turner. Oj. Haha, det var från American Pie. Shannon Elizabeth. Authentic Materials, 3 stycken bitar, 99x. Shannon Elizabeth. Dorothy Lamour, Jimmy Stewart. Oj. Den här kan inte vara allt för vanlig dock. Coolio. Autograf. Gangsters Paradise var han som gjorde, va? Det här är inte många som har den autografen här i Sverige i alla fall, kan jag säga. Så den är rolig. Jane Russell, Screen Legends. James Earl Jones, blå. Oj, det här är gammalt, va? Jane Mansfield, on the tube, Jersey.
Bombshell, 1950 och 60-talet. Det där är en gammal goding. Dracula, Bela Lugosi. Freeze-frame, Taryn Manning. Hon känner jag inte igen alls. 8 Mile, Cold Mountain. Smått och gott helt enkelt. Bismarck igen, tredje. Eliza Dushku, actor. Blå. Paula Abdul, silversingel. Winner Circle Die Cut, Todd Pletcher. Sista paketet min vän. Let's go, Die Cut. Först är det en On The Tube, Tony Sirico. Och Ava Gardner. On the tube. And that is it, my friend. Coolio, autograf. Sylvester Stallone. Skjorta kanske. Tack så hjärtligt, Rickard. Vi hörs.